Kan några pass sjunga? Alltså, det finns inget enkelt svar på det. Jag har sjungit i massa olika band och sådär. Men det är, jag är ganska begränsad liksom i vilka genrer jag kan sjunga. Dramatisk punk. Jag kan sjunga sånt som jag själv tycker är bra. Men jag är inte någon, jag har ingen teknik direkt sådär. Men jag kan sjunga det jag själv tycker om, helt enkelt. Nej, dansa kan jag inte. Det, jag vet inte om det, min pappa är tangoinstruktör. Och jag tror att jag har alltid tyckt att dans är ganska pinsamt. Så jag är dålig på att dansa, tyvärr. Och jag brukar vara den som står i baren och gör entré när dansen är slut. Kommer vi se Ola Rapace i Bäst i test? Vad är det då? Det tror jag inte, eftersom jag inte ens visste vad det var för program. Men man vet aldrig. Jag gör vad som helst nu för tiden, så det är inte omöjligt. Vem är Ola Rapace ihop med? Ja, just nu är det ingen, om jag ska vara helt ärlig. Vad handlar boken Romeo om? Ja, min bok handlar om mitt liv och min desperata flykt från mig själv i 49 års tid. Jag hoppas och tror att jag har börjat ett nytt kapitel i mitt liv som inte bara handlar om flykt, utan som kanske handlar mer om att leva. Vad gör Ola Rapace 2021? Jag blir vd i ett filmbolag. Det är helt nytt, det är mötet som jag satt i här innan. Vi pratades vid. Det var just ett möte om ägarstrukturerna i det här nya bolaget. Men nu är det klart att jag blir vd och vi startar det här bolaget på måndag helt enkelt, nästa vecka officiellt. Då. Men innan dess vill jag inte säga vad det heter eller sådär. Men det känns som det mest spännande som har hänt mig de senaste 15 åren i alla fall. Så jag är otroligt sådär förhoppningsfull just nu. Ja, det är så otroligt spännande, så jag känner mig som jag är 17 år och helt pirrig. Liksom. Föredrar Ola Rapace Hollywood eller indieproduktion? Alltså, jag tycker ju att det absolut ballaste som finns är indieproduktioner med Hollywoodstjärnor. Så att det jag föredrar egentligen, alltså det, drömmen är ju en blandning av det där. Tidigare i mitt liv så har jag varit lite så där föraktfull mot Hollywood och tänkt att det är inte där den intressanta filmen görs. Samtidigt så tycker jag att alla mina största filmupplevelser, de är ju skapade i Hollywood på något sätt ändå. Men jag kan inte välja där. Jag vill ha både och. Kommer Ola Rapace göra fler Hollywoodfilmer? Ja, det hoppas jag. Jag tror också att jag har mognat på det sättet att jag förhoppningsvis kan hantera den industrin på ett bättre sätt än vad jag kunde när jag var yngre. För jag har... Jag känner mig inte lika barnslig till den typen av auktoriteter som man måste underkasta sig när man gör sånt. Jag tror jag skulle hantera det bättre nu, och jag skulle gärna få fler chanser att göra Hollywoodfilm faktiskt. Så om du frågar mig så säger jag ja, det hoppas jag. Nej, jag läser inte om mig själv på Flashback. Det har hänt att folk har visat mig
vidrigheter som står där. Och då har jag haft så jävla svårt att liksom släppa det anonyma skitsnacket och ibland bara ondskefullt skvaller, men ibland liksom vidriga lögner. Och det har jag bestämt mig för att aldrig utsätta mig för mer. Så nu ber jag också folk hålla käft om de vill vidarebefordra något skit som står där. Så att nej, jag läser inte om mig själv på flashen. Paradrätt. Det enda mina barn tycker att jag kan laga någorlunda, det är lasagne. Så jag får säga lasagne helt enkelt. Men det är inte för att det är så jäkla gott, utan det är mer för att det är det enda jag kan laga och, utan att barnen protesterar. Jag är inte bästis med Daniel Craig. Däremot så tycker jag väldigt mycket om honom. Och det första som hände första dagen på set när jag jobbade med Daniel, det var att han kom och knackade på min trailer med en flaska vin och sa välkommen till produktionen. Så att jag har bara väldigt sådär jättebra erfarenheter av honom och tycker jättemycket om honom. Men vi är inte bästisar, det är inte så att jag ringer honom och ber om råd. Min kändaste kompis. Ja, det beror nog på i vilka kretsar, men ja, det beror väl också på vad man räknar som kompis. Noomi Rapace. Är Ulla Rapace Sveriges bästa skådis? Nej, det är han inte, men han hade kunnat bli. Nej, men då säger jag Noomi. Ulla Rapace är inte Sveriges Keanu Reeves. Det har jag svårt att se. Ja, vi har kanske tjockt hår båda två. Ja. Så okej okay då, ja, jag är Sveriges Keanu Reeves. Är Ulla Rapace med i Rederiet? Nej, det är han inte. Nej, jag är inte med och jag tror inte att det kommer hända heller. Jag har inte vunnit en guldbagge. Nej, jag har vunnit någon kristallengrej med tusen bröder. Men ingen guldbagge. Blev Ulla Rapace utslängd från Stjärnorna på slottet? Nej, det blev jag inte. Jag lyckades vara kompis med alla. För en gångs skull. Det var ju liksom en staged grej, men det var nog inte alla som förstod det när de såg programmet. Alltså, jag behöver bara göra mitt jobb. För... Den slutar, Ola. Nej, vad gör du? Ola. Har Ola Rapace gått i anger management? Mm. Jag kommer faktiskt precis från någon slags anger management, bland annat. Jag har varit ute i... Jag har varit på någon resa här i 3 veckor med lite olika form av terapi och mindfulness och sånt där som innehåller anger management, kan jag väl påstå faktiskt. Så att ja, verkligen så här, på gamla dagar har jag gjort det lite grann. Och det känns bra, för jag tror att jag behöver fortfarande behöver lära mig att inte överreagera och skrämma folk ibland. Ja, det handlar om att hitta ett stopp i skallen så att man inte reagerar. Att jag inte är så jävla reaktiv hela tiden, utan att jag mer kan hitta ett stopp i min egen reaktion så att jag sen kan respondera istället på ett sätt som jag vill. Och inte bara reagera i affekt eller när jag känner mig trängd eller orättvist anklagad för någonting, utan att jag kan hitta ett stopp så att jag kan, liksom göra medvetna val till hur jag vill svara på olika angrepp eller hot liksom. Så att för mig handlar det mest om att få lite mer tid i skallen. Ja, mitt Instagram blev hackat faktiskt bara för, ja, det är en månad sedan nu ungefär. Det var vidrigt, kan jag säga.
Jag har inte haft Instagram på massor med år. Och sen så av olika anledningar så kände jag mig tvingad att öppna ett Instagram-konto igen då för något år sedan. Och för någon månad sedan så blev det hackat. Och det var en mardröm faktiskt. Det var någon som satt och skrev massa snuskmeddelanden och sånt där till mina följare. Och det var också många som sen inte trodde på mig när jag sa att det var hackat. Som tur var så blev Tilde de Paulas konto också hackat av samma gäng antagligen. För att de började livesända från Turkiet med Tildes konto och mitt konto samtidigt. Så att jag fick i alla fall något sånt här bevis på att mitt konto var hackat. Men det var skitjobbigt några dagar när massor med människor trodde att jag satt och skickade snuskmeddelanden och massa skräp runt om i världen. Liksom. Det var en mardröm faktiskt. Men det är också så svårt eftersom Instagram eller Facebook har ju liksom ingen kundtjänst som man kan ringa och få hjälp av. Utan det tog några dygn innan jag hittade en ingång där på Facebook som kunde hjälpa mig liksom inifrån. Så det var några dygn av panik, ska jag säga. Det var inte alls kul. Kommer en ny tusenbröder? Ja, jag hoppas ju det. Det är för mig lite en gåta att det inte har hänt redan. Det finns en jättebra idé på en fortsättning och det handlar väl, jag vet inte riktigt vad det handlar om, att det aldrig, att det är så trögt att få loss det. Men jag hoppas och tror att det blir en ny tusenbröder så småningom och förhoppningsvis ganska snart. Jag pratar mycket med Erik Leijonborg, regissören då, om en fortsättning. Och vi har, både Erik och jag drömmer om det väldigt sådär passionerat. Och vi har också en jävligt bra idé på storyn. Exakt hur går den här verksamheten till? Skiten kommer direkt från påskalabbet. Amfetamin. Det är Roffe vi vet från macken. Alltså det kommer lastbilar hela veckan. Chauffisar som drar vidare genom hela landet. 200-300 000 minst. Farsan är jävligt försiktig alltså. Så han brukar säga inget jävla vitskräp ute på stan. Skit direkt. Men ni kör på ändå. Fan menar du?